Hejsan, jag heter Mikael Grenholm. Det är jag som skriver på den kristna bloggen Hela Pingsten. Och jag är student i teologi och fredsutvecklingsstudier i Uppsala. Jag, likt många andra, är väldigt ledsen och bekymrad över de nya eskaleringarna i Israel och Palestina-konflikten. Det är nu 1000 palestinier som har dött, varav 760 civila och 46 israeler, varav 3 civila. Och det är hemskt och förfärligt på alla sätt. Och jag hoppas och ber att både Hamas och IDF lägger ner sina vapen och söker en fredlig lösning på det. Och jag, likt många andra återigen, har noterat att det är väldigt många kristna som känner ett starkt behov av att försvara IDF, alltså Israels armé. Och framställa dem i ljusare dagar, anklaga media för att vara vinklade försöker liksom lyfta fram ett perspektiv som säger att Israels armé inte kan beskyllas för allt för mycket av de här hemskheterna. Och jag tänkte inte kommentera det i den här videon. Jag tänkte diskutera varför jag tror att många kristna beter sig på det sättet. Man skulle ju kunna anta, det är säkert många som gör också, att det beror på att Israel är viktigt i Bibeln och det judiska folket är liksom extremt centralt i Bibeln, det är Guds eget folk. Och det är liksom att man därför känner sig som kristen tvungen att liksom, man supportar judar, och judar är vad majoritetsbefolkningen i Israel är. Så liksom, utifrån det perspektivet så vill man stötta Israel. Och det stämmer nog för många, men det inte alla känner till är att dessutom så finns det något mer här som gömmer sig i bakvattnet. Och det är en teologi som brukar kallas för kristen sionism. Som menar att Israel och det judiska folket har evig gudomlig rätt till hela det bibliska Kanaans land, vilket inkluderar Gaza och Västbanken. Så det här är en teologi som säger att Gaza och Västbanken, det ska inte tillhöra en palestinsk stat, och det ska inte ens vara ockuperade områden som det är nu, utan det ska tillhöra den judiska staten Israel. Som ett led i ett eskatologiskt skeende, det vill säga ett skeende i den yttersta tiden. Det är en förutsättning för att Jesus ska komma tillbaka, som Bibeln berättar om. Och den här teologin är väldigt välspridd inom framförallt då frikyrkligheten i Sverige, i synnerhet den pingstkarismatiska rörelsen. Det finns många hemsidor och bloggar som argumenterar för detta. Några exempel är Apostlagärningarna 29, som är en av Sveriges största kristna bloggar, Aletheia, Bibelfokus och Allt om Bibeln. Jag har hittat artiklar på alla de som argumenterar för detta. Det finns en tidskrift som heter Shalom över Israel, som också argumenterat för att Israel ska ta över hela Kanaans land, inklusive Gaza och Västbanken. Och en församling som argumenterar för detta väldigt mycket är Livets Ord här i Uppsala. Just nu pågår Europakonferensen, och idag när jag släpper den här videon så är det också en Israeldag på Europakonferensen, så de uppmärksammar Israel. De har bjudit in Israels ambassadör flera gånger. Så den här teologin om att den judiska staten Israel ska ta över Gaza och Västbanken har naturligtvis politiska implikationer och konsekvenser. Och det är väldigt välbelagt. Det finns forskning som visar att i synnerhet i USA, där den här teologin är väldigt vanlig, så har detta påverkat politiken i väldigt hög utsträckning. Det finns en organisation som heter Christians United for Israel, som är då USAs största pro-israeliska organisation med över 1 miljon medlemmar. Och de menar också att Israel ska ta över Gaza och Västbanken. Det är en del i liksom det eskatologiska skeendet. Det är förutsagt i bibliska profetier, menar de, och det kommer att hända. Och konsekvensen är ofta hos de kristna som har den här teologin att man inte är särskilt kritisk till bosättningar på Västbanken, för att man menar att det här är ju judarnas land, så då gör det ingenting att de kommer dit och
och flytta dit och ta över land och vattenresurser där. Däremot kraftigt emot delningen av Jerusalem. Man menar ofta att, liksom, att hela Jerusalem ska tillhöra det judiska Israel och östra Jerusalem ska inte tillhöra en palestinsk stat. Man motsätter sig överhuvudtaget en palestinsk stat. Man motsätter sig ofta en tvåstatslösning. Så det är några, liksom, av de politiska konsekvenserna av den här teologin. Och det har varit väldigt synbart i USA de senaste 50-60 åren att den här teologin har påverkat kristna som i sin tur påverkar sina politiker. Och var kommer då denna teologi ifrån? Den finns inte i fornkyrkan. Och det är något som de flesta så kallade kristna sionister är medvetna om. Att om man läser tidiga kristna skrifter som skrevs bara generationen efter apostlarna, som Klement av Rom, eller Barnabasbrevet, eller Justinus Martyren, som faktiskt var född i Palestina och skrev en skrift som heter Dialog med Tryfo, och Tryfo var en jude. Så hittar man att det de argumenterar för, väldigt starkt, framförallt Barnabasbrevet, det är att kyrkan är i Israel, och de löften som har getts till det israeliska folket, de uppfylls i Kristus och strömmar vidare till de som följer Kristus kyrkan. Hos andra kyrkofäder så kan man också se detta. Och det man inte ser hos någon kyrkofader överhuvudtaget, det är en idé om att det judiska folket behöver komma tillbaka till Israel och bilda en stat som en förutsättning för Jesu återkomst. Den idén finns inte ens bland de här kristna, utan idén är snarare att vi kristna, vi är Guds nya förbundsfolk, nya Israel, och det löfteslandet som kristna har, det är himlen med det nya Jerusalem som huvudstad. Genom sen kyrkohistorien så har detta perspektiv varit definitivt dominerande fram till 1600-talet. Efter reformationen så kom det olika puritanska och pietistiska grupper, och då började idéer om att judarna måste återvända till Israel ploppa upp. Vid den här tidpunkten var de dock väldigt marginella. Det var vanligare med att man talade om att det kommer komma en väckelse bland judar utifrån det Paulus skriver i Romarbrevet 11, att Israel kommer att bli frälst. Så man talade då, liksom, om vikten av att välsigna judar, och liksom, i kontrast till de antisemitiska strömningar som tyvärr ofta löpte genom Europa, så sa nej, men vi ska välsigna judar och vi ska be för dem och vittna för dem, för liksom det kommer komma en väckelse bland dem. De flesta sa inte att det måste skapas en judisk stat i Israel som en förutsättning för Jesu återkomst, men det fanns några röster som började argumentera för detta. Och det fortsätter vara ganska marginellt fram till 1800-talet. På 1800-talet så skapades en väldigt komplex eskatologisk lära som kallas för dispensationalism. Som innefattar väldigt mycket, som tänker sig 7 tidsåldrar i världshistorien som man då försöker, liksom, basera från Bibeln. Och innehåller många olika läror som sen har blivit väldigt inflytelserika lite var för sig inom västerländsk protestantism. Och det är framförallt för att en studiebibel som är en av de mest populära genom tiderna, som heter Scofields Reference Bible, den är tydligt dispensationalistisk. Så den argumenterar då bland annat för att judarna ska återvända till Israel och bilda en stat där. Och det är en förutsättning för att Jesus ska komma tillbaka. Jesus kommer inte komma tillbaka förrän det har skett, utan det är liksom en del av det eskatologiska och apokalyptiska dramat. Och de här idéerna fick dels skjuts av den judiska sionistiska rörelsen.
som ju egentligen är oberoende av de här kristna idéerna, utan det uppstod framförallt i Ryssland när Theodor Herzl såg att judarna har blivit förföljda i tusentals år, bokstavligen, när de har levt i diaspora. Och för att undfly förföljelserna i Ryssland och på andra ställen så begärde han att judarna ska bilda en egen stat. Och det var en process i början av 1900-talet där det här diskuterades och gick väldigt långsamt, och detta kvävdes istället av extrem antisemitism genom fascismens framväxt, som då eskalerade och hade sitt klimax i den förfärliga förintelsen. Och efter förintelsen så såg den nybildade FN till att snabbt bilda en judisk stat, som 1948 så utropades Israel. Och det sågs ju som ett stort tecken bland många kristna att Schofield hade rätt. Att det här är ett profetiskt tecken. Det här visar att nu har liksom den här judiska staten bildas. Nu kommer Jesus snart tillbaka. Så då exploderade de här idéerna om att det judiska folkets återvändelse i Israel är del av ett profetiskt skeende. Sen visade det sig vara inte så enkelt. Därför att judarna fick inte tillgång till hela landet. Det fanns redan folk där som kallas för palestinier. Och så började de här konflikterna som vi känner till, med många blodiga krig, tvångsförflyttningar, orättvisor på många håll. Och historien har visat att det har varit otroligt svårt att lösa Mellanöstern-konflikter. Och nu pågår den idag, och nu ser vi en eskalering som är mycket tragisk. Och jag kommer inte gå in på politiken särskilt mycket i den här videon. För det finns så extremt mycket att säga. Och det är väldigt lätt att bli anklagad för partiskhet och den ena eller andra sidan. Och det har ju med liksom vilka källor man använder och hur man beskriver saker och sådär. Jag kommer lämna den sidan. Det jag kommer fokusera på i den här videon, det är ett bibelstudium som kartlägger om den kristna sionismen, om den här idén om att judarna ska återvända till Israels land är biblisk. Ja, låt oss be. Tack Herre för att du älskar oss så mycket. Tack Herre för att ditt ord talar till oss. Och tack Herre för det judiska folket. Tack Herre för den välsignelse som de har fått vara, för att de är. För att det är genom judarna som frälsningen har kommit. Och det är genom judarna som din son kom och frälste oss. Jag ber här att du välsignar alla judar, jag ber att du välsignar alla icke-judar. Jag ber här att du ska tala till oss, att ditt ord ska visa för oss, att du ska utrusta oss för att sprida fred och rättvisa. För att vi ska se vad som är din vilja, och för att vi ska kunna vara till välsignelse för alla människor. Jag tackar dig Herre för att alla som tror på din son är en del av förbundsfolket, att vi är en del av ditt folk Herre. Och jag ber här att du nu ska låta ditt ljus skina över skriftens ord. I Jesu namn. Amen. All right. Så, då hoppar vi till bibelordet. Kanans land nämns första gången i första Mosebok. När Gud kallar Abram, som var iraker och bodde i Ur. Och Gud säger åt honom att han ska bosätta sig västerut. Åt dina efterkommande ska jag ge detta land, säger Gud i första Mosebok kapitel 12, vers 7. I första Mosebok kapitel 15, vers 18 så klargör han vad det här är för land som vi snackar om. Åt dina efterkommande ska jag ge detta land från Egyptens flod ända till den stora floden Eufrat. Och det är ett stort område. Det omfattar inte bara dagens Israel inklusive Gaza och Västbanken, utan det omfattar också Jordanien, Syrien, Irak och halva Saudiarabien. I kapitel 17, vers 8 så klargör Gud hur länge detta förbund gäller. Det land där du bor som främling, hela Kanans land, ska jag ge dig och dina efterkommande till egendom för evigt, och jag ska vara deras Gud. Löftet om landet överförs sedan till Jakob i första Mosebok kapitel 28, vers 3-4. Och Jakob är även känd som Israel. Och det är även detta land
som Israels barn sedan intar och bosätter sig i. Dessa bibelord som då kristna sionister ofta och ivrigt citerar verkar ju helt enkelt säga att Israel har en evig gudomlig rätt till hela Kanans land, inklusive Gaza och Västbanken och Jordanien och Syrien och Irak och halva Saudiarabien. Halleluja. Eller kaboom. Det är inte alla kristna sionister som är medvetna egentligen om att det är så här stort område som ingick i det löfte som Gud gav till Abraham. Det finns vissa som argumenterar för att det här är det stora landet som Israel ska inta. Det finns en organisation som heter Jews for Jesus, Judar för Jesus. Där finns en man som heter Arnold Fruchtenbaum, som då själv är jude. Och han argumenterar för att det här är ett landområde som Israel kommer att inta förr eller senare. Men det är ju lite svårt samtidigt att argumentera för detta. Lite för att det motsäger andra bibelord. I fjärde Mosebok 34, vers 1-12, så beskriver Herren Israels gränser som folket ska inta. Och dessa gränser motsvarar ungefär de gränser som de har idag, inklusive Västbanken och Gaza. Men inte länder som Syrien och Irak. Och sen när vi går vidare till Josuas bok så är det detta landområde som Josua försöker erövra. Så han försöker inte ge sig på Syrien och Irak. Utan det är Israel inklusive Gaza och Västbanken som vi känner idag. Ungefär. Det finns dock en intressant notering i Josuas bok. Vi vet utifrån domarboken, kapitel 1, vers 27-36, att Josua inte lyckades ta över hela landet. Och ändå så står det i Josua kapitel 21, vers 43-45. Så gav Herren åt Israel hela det land som han med ed hade lovat ge åt deras fäder, och de tog det i besittning och bosatte sig där. Herren gav dem ro på alla sidor så som han med ed hade lovat deras fäder. Ingen av deras fiender kunde stå dem emot, utan Herren gav alla fienderna i deras hand. Ingenting uteblev av allt det goda som Herren hade lovat Israels hus. Allt gick fullgoda. Så egentligen hade de inte tagit över hela landområdet till punkt och pricka. Det fanns fortfarande landområden som tillhörde andra folk. Enligt berättelsen i Josua och domarboken. Och trots detta så beskrivs det som att ingenting uteblev av det som Herren hade lovat. Allt gick i fullbordan. Så det finns en kristen präst i anglikanska kyrkan som heter Steven Sizer. Som har föreläst mycket om vad Bibeln säger om Israels land. Han uttrycker det som att antingen var författaren till Josuas bok inte en bokstavstroende i modern mening. Eller så kanske han hade fel kartor. Annan intressanta notering är att i femte Mosebok kapitel 2, vers 1-5 så förbjöd Gud israeliterna att erövra Edoms land, det som ligger i Negevöknen söder om Beersheba och Jerusalem. För Edoms land skulle tillhöra Esus barn, säger Gud. Och Esus barn var ju Israels kusiner, så att säga. Esus var bror till Jakob. Och det här är ju ganska intressant. För Edoms land ingår i området Egyptens flod till Eufrat, som hade utlovats till Abraham. Edoms område ingår i det staten Israel har idag. Så faktum är att den moderna staten Israel, om man går liksom på den gammaltestamentliga beskrivningen, till viss del har förbjudet område inom sina gränser. Så hur får man ihop allt detta? Det är väldigt många olika gränser, och man kan ju tycka liksom det här stämmer inte. Hur går det ihop? Och det är ganska många som har poängterat det, att Israel inte var Abrahams enda barn enligt första Mosebok. Utan Edom var det ju också. Abraham hade också en son som heter Ismael, och Ismael anses traditionellt var arabernas.
förfader. Så det är många som säger det, liksom att när Gud utlovar det här stora området, Egypten slog till Eufrat, så inkluderar det även Ismael. Och det vi ser idag, det är att det är ganska många araber som bor där. Så det är också profetiskt på sätt och vis. Hesekiel profeterar om landet i sitt 47:e kapitel. Och där betonar han att när Israel har sitt land så är det inte endast för etniska israeler, det är inte endast för etniska judar. Ni ska utskifta detta land åt er efter Israels stammar. Ni ska dela ut det genom lottkastning till arvdel åt er själva och åt främlingarna som bor och föder barn ibland er. Det ska vara för er som, så som infödda bland Israels barn. De ska med er få arvslott bland Israels stammar. I den stam där främlingen bor ska ni genom hans arvdel, säger Herren. Så här ser vi väldigt tydligt att de som inte är etniska judar ska få bo i Israels land. De ska räknas som infödda, de ska få sina arvslott bland Israels stammar. Så man ska inte diskriminera. Samma sak ser vi i tredje Mosebok 19, vers 33 och 34, där Gud säger att en invandrare får inte förtrycka. Du ska älska honom som dig själv och du ska räkna honom som en infödd. Så Israel var en gemenskap som där huvud... Det som definierade folket i huvudsak var tron på Gud. Och det var inte rasen, det var inte biologin, det var inte liksom att man faktiskt var Abrahams fysiska ättlingar, utan det är tron på Gud som utgör kittet i den här gemenskapen. Sen finns en intressant notering i första kungaboken 9, där Salomo inte hade några större problem med att ta bort städer och mark till andra folkgrupper för att stärka diplomatiska förbindelser. Så Salomo var inte gränsfundamentalist, utan han kunde ge bort viss mark och städer till andra folk, även om det som tillhörde det utlovade landet. En annan sak vi kan notera när det gäller det här landet, det är att löftet om landet är villkorat. Det många trycker på det, att det står uttryckligen att det här är ett evigt förbund, ett evigt löfte. Men det som är väldigt tydligt i bibeltexten, det är att det fortfarande har ett villkor och att Israel kan förlora sin rätt till landet. Så om och om igen, både i Toran, de fem Moseböckerna, och i de profetiska skrifterna, så betonar Gud att det är hans land. Till exempel Jeremia kapitel 2, vers 7. Israels folk är hans gäster, som det står i tredje Mosebok 25, vers 23. Han säger att om de är olydiga så kan de faktiskt klippas ut ur förbundet. Och faktum är att direkt efter att Gud säger att han upprättar ett evigt förbund med Abraham i första Mosebok 17, så säger han att de måste lyda hans förbund, och då talar han om omskärelsen, annars kommer de skäras ut ur folket. I femte Mosebok 19, vers 8-9, så ser vi att det område som Gud ger till Israel är villkorat genom deras lydnad till lagen och kärlek till honom. Och i femte Mosebok 28 så är det kristallklart att om folket är olydiga mot Herren så förlorar de sin rätt att besitta landet. Står först i vers 15: men om du inte lyder Herrens, din Guds röst, och inte håller fast vid och följer alla hans bud och stadgar som jag idag ger dig, ska dessa förbannelser komma över dig och nå fram till dig. Sen vers 63-64: ni ska ryckas bort ur det land som ni är på väg till för att ta i besittning. Herren ska sprida ut dig bland alla folk från jordens ena ände till de andra. Jeremia förutsåg en kommande exil i Babylon. Han profeterade: det är ditt eget fel att du måste avstå ifrån det arv som jag har givit dig. Jag ska låta dig känna dina fiender i ett land som du inte känner. Din jag har tänt min vredeseld och för evigt ska den brinna. Och Hesekiel argumenterar för samma sak i kapitel 33 i hans bok. Och en annan sak som också är viktigt att notera, det är att Israels folk riskerar inte bara att bli av med landet om de är olydiga, utan olydiga israeler kan uteslutas ur folket. Och lydiga hedningar som tror på Gud
kan inneslutas i folket. Så återigen, det som definierar folket var inte ras och biologi framför allt, utan det var tron på Gud. I Psaltaren 87 så står det: Rahab och Babel ska jag räkna bland mina bekännare, likaså Filisten och Tyros tillsammans med Kush, dessa är födda där. Om Sion ska det sägas: var och en är född där, och han den högste håller det vid makt. När Herren upptecknar folken ska han räkna så, och dessa är födda där. Så det vi ser här är att egyptier, irakier, palestinier, libaneser och etioper, alla kan sägas vara födda i Sion, som får fullt medlemskap och medborgarskap i Guds folk om de erkänner Herren. Det är faktiskt så att redan Mose sa i 5 Mosebok kapitel 23: du ska inte avsky edometen, för han är din broder. Du ska inte heller avsky egyptien, för i hans land har du bott som främling. Barn som föds av dem i tredje led må komma in i Herrens församling. Kravet att tillhöra Guds folk var tro, inte ras eller nationalitet. Och den här tanken är också väldigt tydlig i Nya testamentet. Och då appliceras det på de kristna.